Hej och välkommen tillbaka till Sweestacker för ett nytt litet avsnitt. Ciao! Yes! Idag tänkte jag vi skulle diskutera lite mina egna tankar om stacking och vad som händer i Sverige idag och vart vi står. Och sen lite tips på inköpsställen både i Sverige och Europa. Och mitt resonemang i den här videon är inga ekonomiska råd, än jag kommer bara att berätta lite av vad jag har gjort och hur jag tänker när det kommer till den här helheten och mitt sätt att spara pengar och stacka. Yes, så vi ser ju att det händer ju väldigt mycket i Sverige idag när det kommer till inflation. Just det som presenterades i förrgår tror jag det var, men var det en inflationssiffra på 10,2 för december, vilket är helt galet. Och får ju mig som stacker som började för 2,5 år sedan att känna att jag är inte duktig på ekonomi så sett, men för en gångs skull känns det som jag själv har träffat rätt. Och jag har ju hellre pengarna i guld och silver som ni ser här än har dem sittandes på banken. Så det är mitt sätt att se på det. Och jag tror att många av er som lyssnar här nu, jag märker verkligen att jag har fått mycket mer frågor på senaste tiden i mina sociala kanaler där jag finns. Jag driver ju en fotosida också som ni kan se. Jag nämner inte namnet på den sidan för att jag märker att det slår tillbaka på mina videos. Tyvärr, vi lever i en märklig värld. Och jag får mycket frågor idag och jag märker verkligen hur det har accelererat bland svenskar. Att fler och fler börjar på att få upp ögonen för det här med stacking, vad det innebär. Och det hänger väl lite ihop med prepping, för det var ju så det började för mig. Och vi har ju sett, tror jag vi som är lite mer erfarna, har varit med ett tag att andrahandsmarknadspriset har ökat radikalt på silver, syns speciellt på Tradera. Väldigt svårt att göra en bra affär där idag, det handlar bara mer om att köpa på sig till marknadspris. Lite av Tradera handlar också om att Tyskland gjorde om sina momspriser, vilket gör att det är svårare att göra bra inköp idag i Tyskland. Men det kommer vi till lite längre fram. Ett litet sidospår. Ni ser att det ligger en tub här och jag har lyckats och nått ett av mina mål. Jag hade som mål att fylla den här tuben med 1/10 guldmynt. För det är ju lite lättare att ha råd till 1/10 än 1 ounce. Jag tillhör inte de som kan köpa mycket som helst, utan jag måste planera och spara och köpa. Och det tog mig 2 år att få ihop den här tuben. Och jag har ju valt att köpa in massa olika typer av 1/10. Så jag har inte samma i hela röret, utan jag har ju lite olika. Ni ser ju här i Britannia, mycket vacker. Jättefina mynt. Och jag är ju så här att jag sätter olika mål, så jag får inte riktigt ro i själen förrän jag lyckas att fylla min tub. Så jag har jobbat ganska hårt för att få ihop den här tuben nu. Och äntligen lyckats. Och många av de här mynterna, när vi kommer till 1/10, så vet ju ni att det är svårt att finna olika varianter i Sverige av olika 1/10-mynt. Så att många av de här har jag köpt i Tyskland på tyska sidor, för att det blir faktiskt någon hundralapp billigare också. Som exempel så finns det ett företag som heter Auragantum, det finns ett företag som heter Silber Tresor och sen har vi EMK. Det är det jag har valt att handla av. Det finns säkert många mer att köpa av, men jag är lite allergisk mot de där sidorna som har skitbra pris, men sen så är det tvingande försäkringar på 10 euro, 12 euro. Du har en frakt som är helt orimlig, vilket gör att summerar du alltihopa så blir det ganska dyrt. Så att de tre jag nämnde när jag är här nu, de känner jag mig trygg med. Jag resonerar att de har rimliga frakter, rimliga försäkringar. Så att ni får alla göra er egen bedömning. Men det mesta guldet oftast, om det inte handlar om
variation av guld så köper jag faktiskt in det i Sverige. Och då är det ju Tavex, Liberty Silver, Guldcentrum och Guldcentralen som jag har handlat av. Och jag har inget betalt samarbete med någon. Nu kommer bara mina tips och tricks som jag har byggt upp med min erfarenhet. Och i länken eller i beskrivningen nedan så kommer jag lägga in länkar till respektive så att ni lätt kan finna vart jag finner mina ädelmetaller. Så jag hoppas ni har nytta av det. Jag får oftast väldigt många frågor, vart köper jag och så. Ibland handlar det inte bara om kronor och ören för mig, jag vill känna mig trygg. Och jag har funnit leverantörer som jag känner mig trygg med och som är trevliga och tillmötesgående. Exempelvis så hade jag EMK som ett litet exempel som hade skickat ett silvermynt med en trasig kapsel och lovat mig att nästa leverans så skickar de med en, och jag tänkte, jag tjena. Men jag köpte ett halvår senare och de kom ihåg att skicka med en kapsel. Det är inget värde i en kapsel, men värdet ligger i att de verkligen kom ihåg mig och hade noterat det i sina system. Och det är sånt som jag går igång på. Ja, och ett exempel, det är aldrig för sent. Det är många som känner och börjar nu att det är för sent ute, och det kände jag också för exempelvis 2,5 år sedan. Och då vill jag ta den här Buffalon som ett exempel. Den köpte jag kanske för 1,5 år sedan när jag själv kände att det var för sent. Men då kom det en liten dipp i guld så att jag betalade 15 700 kronor för den här Buffalon. Igår såg vi ju också nästan all time high på spotpriset. Jag tror att det var uppe i 642-43 kronor per gram, och all time high i Sverige i kronor på guld är 645. Gjordes väl i mars 2022. Så att det här myntet idag i spotpris är värt nästan 20 000 kronor. Jag köpte det för 15,7. Om ni går in på en hemsida och ska köpa det med premiumvärdet så får ni nästan ge 22 000. Så att det är ett tydligt tecken på att det är aldrig för sent. Och det är ju dollar cost average. Alltså se till att ni köper in lite varje månad, för då kommer ni att få ett snittpris på eran stack. Och när åren går med höjningarna som är, så kommer det här snittpriset att generera att ni kommer att hamna på plussidan. Det är som allt annat, det är lite tålamod och tid som krävs, så fixar ni det. Ja, gilla gärna min video, var med och kommentera era tips och tricks, och var inte blyga för det, för jag märker att ni är många där ute i Sverige, men jag märker inte av er i kommentarer och flöden, och jag kan förstå att man vill gå lite under radarn när man håller på med det här, men samtidigt så vill vi ju alltså att priserna ska öka. Och då måste vi få upp medvetenheten. Jag såg i Aftonbladet igår för första gången att de uttryckte sig ungefär som de gör i Amerika med de hårda orden nu. Att vi har själva en riksbank som har tryckt upp massor av kronor. Och det stod en intressant artikel där om det. Så den kan ju vara läsvärd. Det börjar röra på sig nu. Och det tror jag vi märker av allihopa. Jag är ju en av de lyckliga som befinner mig i en fas i livet som gör att jag är inte miljonär, men jag är inte mycket påverkad av inflationen ändå, och det funkar. Så att jag fortfarande råd att köpa lite guld och silver när andan faller på. Jag blev lite full i skratt själv när jag tittade på nyheterna igår och fick se dem intervjua en kvinna. En äldre dam, och fråga henne angående inflation och läget för henne personligen, och hon sa att hon fick dra in allting med guldkant. Och det är ju lite ironiskt för en stacker, just ett sånt begrepp. För vad är det man sitter med här? Och för min egen del så är det något av det sista jag börjar på att dra in, för det här har ju blivit en hobby och en drivkraft. Och för mig är ett oerhört bra sätt att spara pengar på. Förelägger jag 2000 kronor på det här myntet, då vet jag att det är inget konto det sitter på som jag kan bränna upp pengarna, så är det borta. Så jag personligen har aldrig lyckats spara så mycket pengar under 2 år som jag har gjort.
Alltså om vi ser det jag har framför mig här nu i riktiga pengar. Har det här suttit på mitt bankkonto så kan jag säga att jag är en av de personerna så de här pengarna har inte funnits kvar idag. Men nu har man funnit ett intresse man går igång på och det bevarar värdet på mina kronor. Alltså jag tar min lön, mina pengar, 5 000, utsatt för inflation om det sitter på kontot. Nej, jag förvandlar om det till lite guldmynt, vilket gör att det till och med i förhållande mot kronan ökar i värde. Och jag har inflationssäkrat. Men sen finns det alltid också risker med sånt här sparande i form av vart man ska förvara det och den biten. Och det gäller att varje person tar sitt ansvar och tänker till. Jag har aldrig mitt på samma ställe och jag har oerhört lite hemma. Jag ser till att det ligger i bankfack och på andra ställen. Så vad tycker ni om en sån här video för Swedstacker? Jag körde svenska idag. Hoppas nu för en gångs skull. Skulle vara skitkul om vi skulle kunna spräcka visningar och gilla i en svensk video och slå mina videos som har varit på engelska. Eller svengelska. Det skulle motivera mig mer också bara göra svenska videos framöver. För det är mycket lättare för mig att prata ur ett ekonomiskt perspektiv med den engelska jag kan. Jag är tyvärr ingen globetrotter så jag pratar superbra engelska. Det blir lite svengelska som ni har hört, men hellre dåligt än bra och jag genomför det i alla fall. Jag tycker det är viktigt att vi når ut och alla vi hjälps åt. För jag kan säga så, har alla svenskar gjort det vi Stackers gör under 10 år och vi har hamnat i det läget och den krisen vi står i Sverige idag. Då kan jag säga att Sverige har stått extremt bra rustat i en kris. Alltså det här anser jag är att ta ett stort ansvar, inte bara för min ekonomi, än för min roll i det här landet. Att jag ser till att skydda mig också som en försäkring med att spara i sånt här. Och vi ser ju nu, ni som kanske lyssnar på andra YouTubers, att speciellt sådana som är mer kunniga, Ryssland och Kina, de köper ju jättemycket guld nu till sina guldreserver och det är ingen slump. Man kan tycka vad man vill om Kina och Ryssland och ledarskap, men det är inga idioter när det kommer till den ekonomiska besluten, vad som är bra för dem själva. För det är det de drivs av. Så Ryssland och Kina sopar upp marknaden på guld och silver. Det ger en tydlig indikation till mig att jag är på rätt väg för min egen del. Så, vad tycker ni om den här videon? Kommentera, kom med tips. Vart köper ni? Kan ni hjälpa till på något sätt och ge något tips till någon annan stacker? Så nere i beskrivningen så finns det länkar till där Swedstacker köper silver och guld. Inget betalt samarbete, ingen hållhake. Jag är helt transparent och öppen för att hjälpa er. Så tusen tack för idag. Ta hand om er och keep stacking. Ciao!